I Netscape så finns det en hel del inställningar som kan vara bra att känna till. Vi går in här under Options-menyn så ser ni ett antal olika inställningsmöjligheter. Vi tar det första valet här, ska vi se. Då får jag upp en dialogruta med en del flikar i överkant här. Och här kan jag då välja att visa knappraderna som bilder och text eller som bilder. Och då väljer jag att visa dem som text för att jag har lite ont om plats på min skärm. Jag kan också tala om vilken sida som man ska gå till på en gång när man startar det. Och förstås så har ju Netscape lagt in en länk till sin egen hemsida. Jag kan ställa in hur jag vill att färgen på länkarna ska se ut. Jag kan tala om vilka olika hjälpprogram som jag har för att visa AVI-filmer, QuickTime och vad det nu kan vara. Det finns en del andra också, men ni ska ju ha någonting kvar att utforska själva också. Här under Mail and News så ställer jag in vilken e-mailadress jag har och vilken news-server som jag vill hämta newsen från. Jag kan också ta bort knappraden, den översta knappraden helt. Jag kan ta bort den understa knappraden helt. Och jag kan också ta bort så att jag inte ser vart jag är någonstans. Så får jag full skärmyta. Men ofta så kan det vara bra att ha de här navigeringsknapparna framme. Så att jag snabbt kan backa. Och även att se vart jag är någonstans kan vara vettigt. Jag kan också, om jag har ett modem, har en lite långsammare uppkoppling, så kan jag välja att inte ladda in bilderna först. Utan man väljer bort det och kan sen se på bilderna om man vill göra det genom att trycka på knappen Images.